dagens video så hade jag tänkt att visa er hur jag redigerar mina thumbnails. Och thumbnails är alltså, för er som inte vet, såna här bilder som du ser innan du klickar på videon. Alltså typ som en liten header för varje video, kan man säga. Det har varit ganska förfrågat och ja, jag har inte gjort det innan, tror jag. Så att idag hade jag tänkt att visa er det. Så jag tycker att vi sätter igång. Vi kommer att starta den här tutorialen på pickmonkey.com. Och det är då en online fotoredigerare som jag brukar använda varje gång jag gör en thumbnail. Och jag har faktiskt redan förberett ett foto som jag kommer redigera. Så då kommer jag att ladda upp det här. Och detta är då en screenshot ifrån videon som jag ska göra en thumbnail till. Och som ni ser på den så är det faktiskt redan en effekt på den. Men det är inte en effekt som jag har skapat i det här programmet. Så därför kan jag inte visa hur jag gjorde det. Utan det här är ett filter som jag har laddat ner som en extra effekt till iMovie, helt enkelt. Så om ni vill att jag visar lite tips och tricks i redigeringen, så får ni jättegärna ge videon en tummen upp, så ska jag försöka göra det. Men det första jag kommer göra i alla fall, eftersom att jag har beskurit från skärmen, så måste jag att beskära den lite. Eller förlåt, jag har screenshotat från skärmen och därför måste jag beskära den. Så jag bara skär ut de svarta kanterna så att det blir lite jämnare. Och sen, om det inte redan hade varit en effekt på, så brukar jag gå in här på exposure och dra upp highlights lite grann, så att ja, alltså bilden får lite mera oomph. Den blir lite ljusare och lite starkare i färgerna och det blir bara mycket finare, tycker jag. Och sen, om som sagt, om det inte hade varit någon något filter på, så brukar jag gå in här och välja liksom hur stark färgen ska vara och sådär. Men det struntar vi denna gången. Sen om man vill så kan man även gå in här och lägga till lite filter då, men det kommer jag inte heller göra nu eftersom vi redan har ett filter på. Sen så, alltså jag brukar inte göra så himla avancerade thumbnails direkt, utan jag brukar gå in på text och så brukar jag skriva det som videon är, helt enkelt. Om datorn inte vill vara så långsam. Och jag använder olika typsnitt varje gång. Det senaste har jag använt mycket utav den här, François One. Och ofta förr så använde jag en som hette Trash Hand. Ska vi se om vi hittar den här någonstans. Den här brukar jag använda mycket för. Men den här kommer jag använda idag. Eller den kanske. Play Fair Display. Och då så brukar jag bara skriva det som titeln på videon heter. Och det här var då en Winter. Större. Sätter vi den där. Så. Och så skriver vi night. Anledningen till varför jag inte skriver allting i samma ruta är för att jag vill kunna liksom flytta på orden för sig, om ni förstår vad jag menar. Och så som sagt så använder jag olika typsnitt varje gång, så ni kan ju leka runt lite med det här, självklart. Och så ska jag bara skriva 2016 också. Sen så ett trick som jag lärde mig ifrån Miss Remy Ashton på YouTube, som jag tycker är superfint. Då kan man gå in här på effekter. Och så bläddrar man ner till något som heter Draw. Och så kommer jag dra ner Hardness till 0. Och då kommer det bli så här väldigt utsuddat, eller hur man ska kalla det. Ni kommer se hur det blir. Och så brukar jag anpassa penselstorleken till bokstäverna. Och så brukar jag bara liksom gå runt bokstäverna. Så att det blir som en liten vit skugga, kan man väl säga. Jag tycker det blir supersnyggt. Så ibland gör jag detta, och ibland så brukar jag sätta liksom vita rutor runt omkring så att det blir som boxar med text i. Men det är de två grejerna som jag brukar göra. Så nu gjorde jag det ganska slarvigt bara för att det skulle gå så fort som möjligt. Men sen brukar jag också ofta lägga till någon typ av emoji eller någon liten extra symbol. Alltså någon liten grej förutom text. Och ibland så brukar jag gå in här och bara infoga lite hjärtan. Det tycker jag är gulligt. Ibland så har jag någon liten
pratbubbla. Men i denna thumbnailen så vill jag jättegärna ha en snöflinga eftersom det är en vinterrutin. Och då har jag faktiskt redan laddat ner en bild som jag kommer använda, men jag tänkte jag skulle visa er hur man gör det ändå. Då brukar jag gå in på Google. Nu vill jag ha en emoji som ser ut som en snöflinga. Och då söker jag bara på snowflake emoji. Och så är det viktigt att man söker på PNG, för det betyder att då har bilden en transparent bakgrund och då kommer det liksom inte bli en vit ruta runt omkring. Så nu har jag redan sparat bilden, men då går jag in och sparar den. Och sen så är det bara att infoga den här då. Ska vi ha den här någonstans? Här var den. Och så sätter jag den i hörnet här och så brukar jag även gå in och ta sån vit färg, eller vad man ska kalla det, vit skugga runt omkring den också för att passa in. Och det är nästan allt som jag brukar göra med mina thumbnails. Som sagt, inte så himla avancerat och jag tycker det här programmet är väldigt lätthanterligt också. Om man vill så kan man självklart gå in och lägga till lite texturer. Man kan till exempel göra så här så man får lite, vad ska man kalla, lite bakgrunder, ja men lite texturer. Man kan gå in och lägga till ramar om man vill. Sen så brukar de oftast ha teman, så att till Alla hjärtans dag har de lite tema och till Halloween och allt sånt. Så att jag tycker det är väldigt bra online-app, eller online-program. Och det är faktiskt bara så som jag redigerar mina thumbnails. Cause you